Så där, då var det dags för nästa utbildningsmoment och det handlar om backtest för algoritmen mot olika index, olika instrument. Och här tänkte jag först berätta lite grann om varför jag kör backtest. Det är för att kontrollera tydligare hur effektiv algoritmen skulle funka emot verkliga börsprognoser. Även om man inte kan verkligen garantera den framtida utfallet, så kan man ju ändå förbereda sig så gott man kan. Och då kan man fråga sig, varför räcker det inte bara med att ta en algoritm som har hög träffsäkerhet? Det har vi ju testat i bland annat Grid Search tidigare. Man fick en procentuell träffsäkerhet där. Och den ska ställas i relation till hur hög träffsäkerheten hade varit om man bara skulle använda slumpen. Jo, det som det heter är ränta på ränta-effekten, eller compounded interest. Så att det jag vill säga med det är att om vi tittar, jag kan tjuva här från Google, någon bild här. Det är så att avkastningen förändras ju om man har en jämnare och stabilare avkastning än om man bara får avkastning lite nu och då, mera slumpartat. Och det är det man kallar för compounded interest. Man räknar räntan vid flera tillfällen. Och i synnerhet om den är jämn och stabil positiv, då kommer det att vara betydligt bättre än om man bara har enstaka tillfällen som är positiva. Men som ändå för den skullen totalt sett egentligen borde ha samma räntesats. Jag ska demonstrera det lite praktiskt i Excel. Jag kan ta bort de här, är det förberäknat. Vi säger att vi har 20 stycken avkastningstillfällen. I den här spalten som vi kan vi göra grön för tydlighetens skull, och den gör vi röd. I den gröna spalten där har vi 5% avkastning vid varje tillfälle. Det är jämnt, det blir varken mer eller mindre än 5%. I den högra spalten har vi 10% avkastning varannan gång. I vissa fall ingenting, det vill säga 1,0, ingenting förändras. Det blir varken mer eller mindre. Och varannan gång så blir det hela 10%, 1,1 kan man räkna upp det med. Så vad händer då om man börjar utgår ifrån 100 på bägge ställena och därefter gör bara så 100 gånger det som man får och fortsätter nedåt, då kommer man fram till 265 som summan efter 20 stycken tillfällen med 0,5% avkastning i jämn takt utan undantag. Och gör man samma räkneövning där man har 10% avkastning ibland och ingen alls oförändrat varannan gång, då får man 259 i slutgiltigt utfall. Och det är just den här momentet, fast vi har samma totala procentsats. Om vi summerar den här kolumnen så får vi 21. Om vi summerar den här kolumnen så får vi 21. Men utfallet blev märkbart bättre om man skulle haft en jämn och stabil mindre avkastning än den större och hackigare. Och det är just det här fenomenet, ränta på ränta-effekten, det är den som kommer att avslöjas när man kör ett verkligt backtest mot där man använder prognoser från de algoritmer som man har tränat och skapat. Så att om vi går över då till själva algoritmen och tittar vad vi gör där. Så först så börjar vi ladda in lite bibliotek som vi gjort tidigare. Det är NumPy, Pandas, Time, SQLearn, Joblib. Joblib tyder på att vi ska hämta våran pickle-fil som vi skapade tidigare förra gången. Och vi tar även in random. Därefter så börjar vi läsa in våra tidigare skapade, som jag nu använder, features-lister. Dels alla features, de 142, och dels de features som tillhör
respektive enskild dag som du ska göra prognos för. Och som vi följer exemplet så är det ju, vi gör prognoser mot en dag, två dagar, tre, fem, åtta, 13, 21 och 34 dagar. Därefter så läser vi in den här exempelmatrisen igen. Vi startar en räknare och vi ska titta ordentligt här. Test size bryr jag mig inte om för tillfället. Här har vi en count till en räknare. Och sedan här, det här är väsentligt centralt för själva det här skriptet. Det är att vi börjar nu ladda in våra sparade PKL-filer. Så det är i de här filerna som vi nu laddar in. Det är dessa som hela den tränade algoritmen finns. Det är tränade klassificeringsobjektet. Det är där det finns. Så vi behöver inte återträna, utan här är den tränade objektet. Den tränade algoritmen. Vi laddar in de features som vi kommer att använda. Och vi laddar in specifikt den data som finns för datestamp, som tar om vilket instrument vi tittar på. Open, high, low, close. Sen laddar vi även in kolumnerna för min average 0,1. Det är det verkliga utfallet som var efter en dag på decimalform. Och vi tar även den klass som utfallet efter en dag kommer från. Det är den som är centralt när man tränar själva algoritmen. I det här läget är det faktiskt inte särskilt intressant annat än ifall man ska jämföra. Man kommer inte att träna en algoritm, utan det har ju redan gjorts och de värdena hämtas ju redan här uppifrån från den färdigtränade algoritmen. Att jag läser in det här beror enbart på att ibland så brukar jag vilja kunna jämföra med den prognos som algoritmen skapar och det verkliga utfallet. Och då ska jag kunna läsa det utfallet. Dels ska jag kunna göra beräkningar och hantera det i form av decimalform, det verkliga utfallet, och dels den klass som den har blivit tilldelad. Därefter så kommer vi ner till en while-loop. Och den while-loopen, den kan man antingen köra helt ren som jag gör i det här fallet. Eller så kan man hacka upp den och göra olika bara tester med vissa intervall. Det kan ju vara aktuellt om man vill så att säga jobba med prognosen och jämföra den med själva utfallet. Utfallet som man vet i form av antingen decimalform eller i form av den klass som den tillhör. Men i det här exemplet som jag kommer att göra nu så kommer jag enbart att ta fram själva prognosen. Det är den jag kommer att skriva till fil i sista skedet på det här skriptet. Och det här skriptet, nu vet vi att den här algoritmen är dryga 5000, eller den här matrisen är cirka dryga 5000 rader, så vi sätter det här till 5 och 2 kan vi göra. Så räknar den igenom hela matrisen i den här for-loopen. Och det som händer här är att vi tittar på och gör en prognos rad för rad för rad. Och det hanterar vi genom att vi läser in. Det är den här algoritmen som ska användas. Logreg, undersök LC01. Och det är den algoritmen som vi hänvisar till här uppifrån. Det är den utbildnings 01 PKL-filen. Det är den som laddas här. Den algoritmen ska använda den matris som kommer och skapas utifrån featureslistan från en dag. Och den X01D, där har vi den, X01D, det är den här featureslistan med tillhörande datakolumner som laddas in. Och det är den här i for-loopen så talas det om att det är den första kolumnen, därefter andra, tredje, fjärde och så vidare. Så rullar den på där i for-loopen, så att den testar dag efter dag efter dag, rad efter rad efter rad i den här matrisen. Och
det som är viktigt här nu är att den metod som vi använder, det är ju inte bara predict. Predict-metoden använde vi tidigare när vi gjorde grid search. Nu går vi tillbaka, nu är vi grid search-skriptet. Då är det lograte.predict. Och i predict, om vi går tillbaka till random forest classifier och tittar på dokumentationen, går ner till vilka metoder som man kan använda, så är det predict. Och det den då predikterar, den fastställer, den gör en prognos för en viss klass. Det vill säga, den tar inte hänsyn till hur tydligt och hur klart det och sannolikt det är att det just ska bli den här klassen. Utan den, oavsett om det är precis marginellt övervikt för just den klassen, så kommer den välja den. Eller om den vinner med jordskredsseger jämfört mot de andra klasserna. Det spelar ingen roll. Den kommer bara tala om vilken klass som har mest sannolikhet. Inte hur mycket sannolikhet. Om man vill veta hur stor jordskredsseger eller inte en viss klass vann med, då får man använda predict proba. För predict proba är den, förmodligen står för probability, den kommer att tala om den procentuella sannolikheten för varje enskild klass. Så att i det här fallet, då vet vi att vi jobbar med 11 stycken klasser. Det gör att den här metoden, predict proba, för den här raden kommer att plocka fram en minimatris på 11 stycken kolumner som talar om, i varje kolumn kommer att tala om den enskilda sannolikheten för att resultatet, för att det ska tillfalla just den klassen i prognosen. Så just för den här, då den kommer börja räkna ifrån den klass som har tilldelats det lägsta klassnamnet. Det vill säga minus 5 kommer att hamna först och plus 5 kommer att hamna sist. Och när Python räknar på tabeller, så börjar den på tabell 0. Det vill säga den tabell, kan man säga, till vänster, den första tabellen. Eller fel, kolumnen menar jag. Kolumnen. Så den första kolumnen blir 0, sen blir 1, 2, 3, 4, 5, 6 upp till 10. Så här har vi de 10 stycken olika klasserna. Och de här variablerna kommer att berätta hur stor sannolikhet varje klass har. Så i de här variablerna kommer det hamna ett värde som är mellan 0 och 1. Och tillsammans kommer alltid de här 11 stycken variablerna och ha en summa av 1. I och med att 100% det är den totala sannolikheten att det ska tillfalla någon av de här 11 klasserna. För det finns inte fler än 11 klasser i det här exemplet. Och detta är enskilda sannolikhetsvariabelvärde. Det kommer att summeras i en beräkning slutgiltigt. För som vanligt så går vi igenom varje dag. Vi går igenom, här var just dag 01, sen blir sannolikheten för de 11 olika utfallsklasserna för dag 02, dag 03, dag 05, 8, 13, 21 och 34. Då har vi totalt 11 sannolikheter gånger 8 dagar som det görs prognos för. Och dessa finns summerade här nere. Och där har jag, för att göra matematiken överskådlig, så jag har läggt alla negativa för dag 01 som en ny variabel. Alla positiva från dag 01 som en ny variabel. Så rullar det på. Så istället för en massa variabler, alltså 11 gånger 8, så har vi nu 2 gånger 8. Och därefter så lägger vi ihop alla negativa variabler. Och vi lägger ihop alla positiva variabler. Och till slut så kan vi summera det hela genom att dra ifrån alla negativa variabler från de alla positiva variabler. Och där skapar vi den slutgiltiga prognosen. Och det är den som kommer att tala om, kommer att finnas en övervikt för alla de här dagarnas prognoser, för en prognos mot uppgång eller en prognos mot nedgång. Så det som kommer från Outlook, det är det som avgör. Är en övervikt för positiva prognoser eller är det en övervikt för
negativa prognoser och då räknat på en procentsats. Och denna variabel, den här Outlook-prognosen, det värdet förs sedan ner i en nyskapad TXT-fil. Och i den TXT-filen så spar man naturligtvis ner vilket datum det handlar om. Open, high, low, close. Vilka värden dessa hade just den här dagen. Vad naturligtvis prognosen blev, vad Outlook blev, samt instrumentnamn. Man kan spara ner en massa andra saker också. Det var därför jag hade förberett det genom att ta ut det verkliga utfallet, räknat på en dag, vilken utfallsklass det var och så vidare. Men i det här exemplet så kommer jag bara använda datum, vilket instrument det är, och open, high, low, close. Samt naturligtvis själva prognosen, Outlook som jag kallar den för. Och det här görs på hela matrisen. Hela matrisen här uppifrån går igenom. Så det blir i det här fallet, vi hade 6 stycken instrument och det var totalt sett dryga 5000 handelsdagar. Så varje av dessa 5000 handelsdagar för dessa 6 instrument kommer att gås igenom. Så att det kommer vi att köra igång nu. Det kommer ta en liten stund så att jag kommer att pausa. Och när jag har återgå, då kommer jag gå in på nästa moment i den här backtesting. Då kommer jag föra in den här datan till en analysplattform. Och den som jag normalt sett använder är Metastock, så den kommer jag också använda. Så då kör vi igång det här. Hoppas nu att det rullar på som det ska. Vi kan titta, för att jag har även valt att skriva ut här till skärmen här nere, print Outlook, så att så fort det här börjar rulla igång så kommer det att synas på skärmen. Där börjar det kicka igång och mycket riktigt så har vi också en nyskapad fil, IQ19 UTB utbildning-55, som tickar på här. 19 kilobyte, 20, 21 och så vidare. Jag bedömer att det här kommer att ta en 10 minuter någonting. Jag får se hur lång tid det tar. Men jag pausar videon nu och stänger av, så återkommer när det är dags att sammanställa detta i Metastock.